Vi är i Sportspalasse i Kiev. Dobre večer, vitaje. Svante Stokselius som är chef för Melodi Grand Prix i den europeiska kringkastningsunionen. Two Eurovision Song Contest winners standing together on the stage. Elena and Ruslana. Ruslana and Elena. Elena and Ruslana. The president of Ukraine, Viktor Yushchenko. Mr. Stokselius. Kanis. Kalispera, Maria. Kalispera, Saki. Kalispera, Svante. The voting is going just perfect. All over Europe, the viewers picked up their telephones and called or SMS'd for their favorite songs. This is a historic meeting. But we are ready here. Is the EBU ready? Kumalaiset ovat ihana ich misia. And I mean it. Alexander Rybak. Getting his prize there from Dima Bilan, last year's winner. On a personal note, I'd like to say thank you to the Moscow production team. Don't stop me, 'cause I'm having a good time, having a good time. Välkomna till Kristallen 2012! Underbart att stå här och leda den här galan som alltså drivs av lust! The executive supervisor, Mr. Svante Stokselius, if everything is all right with the televoting. Hello, Leila and Denise. Как дела? Yes, everything is fine. We have a winner and we have 14 really, really good artists. Why don't we give all of them 12 points to start with? They deserve it. Mr. Stokselius, thank you for your generosity. For 8 years, Svante Stokselius has been the executive supervisor of Eurovision Song Contest. He made this show popular all over the world. And for all that you've done, millions of viewers also give you the highest mark. 12 points to Mr. Stokselius. Thank you very much. Спасибо. Let's say hello to the man, the myth, the executive supervisor of the Eurovision Song Contest, His Majesty Svante Stokselius. Und nun treffen wir aber erst Ihre Majestät, den Supervisor, den Chef des Eurovision Song Contests von der EBU, Svante Stokselius, und er wird ja wie im Hollywood-Film inszeniert. Ja, du Svante, du måste ha många fantastiska minnen genom de här åren och allt du har varit med om. Om jag säger så här, att 2000 i Stockholm så var du med och producerade Eurovision. Sen efter det, det var då liksom som det här med Melodifestivalen tog fart egentligen, att man skulle förändra någonting. Hur gick tankarna egentligen? Det var ju så här, när vi gjorde Globen 2000 så hade vi bestämt oss för att vi ska göra någonting nytt. Vi ska inte göra det där. Kommer ni ihåg hur scenen såg ut när Sverige arrangerade Eurovision före Globen? Det bestod av ett vikingaskepp. Vi ska inte göra det, vi ska inte bli så nationalistiska, utan vi ska göra en modern, häftig popshow. Det var ju också ett nytt millennium och det tycker jag att vi gjorde ganska bra. Och när det var över, jag hade värvat ihop väldigt duktiga medarbetare. Och så, det blev en sån där mental baksmälla. Man liksom satt sig, jaha, det här är över. Vad ska vi göra nu då? Ja, men vi kan ju göra igen, vi vinner igen. Men så lätt var det ju inte. Men, Melodifestivalen gör vi faktiskt varje år. Det kanske skulle vara. Och på den tiden så var SVT hade bestämt att det skulle turnera runt i mellan Göteborg, Malmö och Stockholm. Så att, jag tror vi hade 2 år på oss att förbereda för 2002. Och om jag minns rätt så var året före i Malmö. Det var ett bedrövligt Melodifestival.
ingenting var bra. Det var halvdåliga artister. Det var ingen snygg produktion, darriga programledare. Alltså, Melodifestivalen var lite på väg att dö, om man ska vara helt ärlig. Så att då kändes det, men vi måste göra någonting åt det här. Vi måste liksom modernisera det. Och då satte jag mig på den sommaren efter Globen och började skissa på ett upplägg. Och jag snodde många idéer från sportens värld med hur de gör med sina turneringar och lite tröstturneringar och sånt där. Och plötsligt så var det väldigt klart. 32 bidrag. Vi åker ut i landet och möter publiken istället för att den ska komma en kväll på Operan i Malmö. Och det blev ju ganska bra. Väldigt bra. Det har blivit otroligt starkt och är så otroligt populärt fortfarande idag. Jag tror att det handlar mycket om tradition. Alltså, vi svenskar älskar ju Melodifestivalen och verkar aldrig få nog. Även om vi var ju superskraja första året 2002, klarar Sverige mera Melodifestivalen. Jag såg sådana här mörkaste stunder hur vi stod i en kall fotbollshall uppe i Sundsvall med 9 dansband och 300 personer i publiken. Men det visade sig att tittarna hittade dit, publiken hittade dit och kanske framförallt artisterna och låtskrivarna hittade dit. Så att jag tror också att vi behöver det där glittret mitt i februari, kallt och slaskigt ute. Vi behöver liksom lite mera fest och att komma ut då i landet och ge den här festen. Det tror jag är stor del av framgången. Vad skulle du säga Christer Björkman har betytt för Melodifestivalen som varumärke? Jag tycker han har förvaltat det vi skapade 2002 väldigt bra. Men konceptet håller ju, man har förfinat vissa grejer. Och det jag tycker han absolut ska ha en stor eloge för, det är ju att han har tagit fram bättre låtar. Och det visas ju inte minst av framgångarna i Eurovision. Jättebra. Men vet ni, grejen var att Christer var faktiskt inte vårt första namn när det gäller att ta in en artistansvarig 2002. Vi vände oss först till den som var artistansvarig på Så ska det låta, för de satt i redaktionen bredvid oss. Så det var så här naturligt. Nu ska vi ha 32 artister, vi behöver ha någon som håller ordning på artisterna, bokar tågbiljetter och sånt där. Och han, den killen som är jätteduktig, sa att jag kommer inte att hinna det där. Så då vände jag mig om på redaktionen och sa, är det någon som vet någon annan som jag skulle kunna ta det jobbet? Och då sa han, Christer är jätteduktig. Så då ringde jag Christer. Och han hade tid. Och det är jag väldigt glad för idag, för han har förvaltat det här på ett jättebra sätt. Ja, verkligen. Och sen då så kom du in och blev ansvarig för Eurovision Song Contest 2003. Egentligen 2004. Jag gjorde ett litet mellanspel på TV4 där också, men det var inte lika kul som att förlora. Och vad stod i ditt uppdrag när du klev in i den rollen? Så här var det. Det var i Danmark som vann Bröda Olsen 2000. Så DR, Danmarks Radio, skulle då arrangera 2001. Och jag åkte ner några gånger och träffade de ansvariga producenterna där, och den som var vd eller tv-chef för Danmarks Radio fick jag väldigt bra kontakt med. Han var väldigt intresserad av det kommersiella upplägget som vi hade gjort. Vi gjorde ju faktiskt 2000 den första Eurovision som inte gick i en massa förluster som då licensbetalarna skulle få stå för, utan vi lyckades balansera den där budgeten genom att tänka nytt, ta in sponsorer och så vidare. Ett par år senare så blev denna tv-chef i Danmark, han blev högste EBU-chef. Och han ringde mig och sa, jag vill att du ska börja med Eurovision och du ska modernisera det och vi ska utöka från en kväll och 24 länder, så ska vi hitta ett format som gör att alla kan vara med. Och då väcktes, det var ungefär samma som när man satt och ritade de där sportgrejerna med Melodifestivalen, hur gör vi med Eurovision? Så föddes tanken om semifinalen. Vad tycker du har varit din svåraste uppgift på den posten? Jag måste ju säga att
vi säger ibland att det här är en härligt fredlig underhållningstävling, men det är jäkligt mycket politik i bakgrunden. Alltså när vi har såna delegationsmöten och så sen säger man att ja, men alla ländernas delegationer sitter i alfabetsordning. Och så ser man att Azerbaijan och Armenien som faktiskt kommer efter dem, de vägrar sitta bredvid dem. För de är i princip i krig. Och Makedonien vägrar att, att de ska sitta på F. Don't from us. Vi ska vara på M. Så får man hålla på liksom vara diplomat och gå in och sätta sig i enskilda överläggningar med dem om vilken bokstavsordning de ska komma på delegationsmötet. Så börjar vi. Sen blir det bara värre. Att hantera var just i Kiev 2004 då. Hur var det egentligen läget när ni klev in i det då? Av någon konstig anledning så blev det alltid såna här politiska kriser i de länder som vann Eurovision. I Turkiet så sprängde man brittiska konsulatet tror jag en månad före någon terroristattack. Vi hade ju då Ukraina som var på gränsen till inbördeskrig. Serbien hade den stora Kosovo-krisen när vi var där. Finland hade... Nej, de hade inte så mycket. Men i Ukraina var det största problemet. Det var verkligen så att det var på gränsen till inbördeskrig. Och vi har ju sett utvecklingen efter det, vad den har gått. Det var demonstranter på gatorna, det var omval, det var valfusk och så vidare. Och när vi kom dit och började så var det ett gäng tv-producenter och tv-chefer som var tillsatta av den gamla presidenten. När man kommer dit några månader senare, helt nytt gäng, alla andra är borta. Men alla säger samma, Mr. Stokserius, we will make the best Eurovision ever, don't worry. Men jag blev lite worried när jag var på ett möte i februari, tre månader före. Så hade jag en lista på 20 så här viktiga punkter. Börja med att arenan ska vara bokad. Så gick vi igenom de 20 punkterna. Ingen utav dem var. Vi hade ingen arena, vi hade inga hotell, vi hade inga bussar. Vi hade inte ett skit. Egentligen. Då blev jag förbannad. Jag brukar inte bli det, men jag försöker vara diplomatisk. Men då sa jag, nu flyttar vi. Jag kommer nog söka alternativa reservstäder. Och jag började, vi tittade på Helsingfors, vi tittade på Stockholm, vi tittade på Zürich. Och så gick jag, reste mig från bordet. Och så då åker jag till EBU och så säger jag att jag kan inte längre rekommendera att vi gör Eurovision i Ukraina. Efter 10 minuter så kommer den exekutiva producenten springande och säger har du tid? Kom. Och så gick vi ner på gatan, då stod en stor svart limousin och så åkte vi iväg till presidentpalatset. Alltså den nytillträdde presidenten Yushchenko. Ni vet han som hade blivit utsatt för en sån här syraattack. Och så kommer vi in i ett stort rum. Där sitter det väl 20 ministrar, borgmästaren i Kiev och presidenten själv. Och jag kommer aldrig glömma hans öppningsord. Han tittar på mig och sa, I believe we have some problems. Yes, you do. Och så läste jag upp den här listan. Jag började säga, vi har ingen arena till att börja med. Så vände han sig om och så pekade han på någon minister och sa, det tar du hand om. Ja, vi måste boka upp hotell. Det tar du hand om. Och så sen körde vi den där 20. Och så sa han, kan ni komma tillbaka om 2 veckor? Ja, så åkte jag hem till Stockholm. Och sen kom jag tillbaka 2 veckor senare. In i samma rum, samma limousin, samma gubbar bakom det stora ekbordet. Och så säger presidenten, titta på mig där. I'm afraid I must make you disappointed, Mr. Stokserius. Och då tänkte jag, fan, ska vi ta Helsingfors eller ska vi ta Stockholm eller hur ska vi göra? Och så tittade han och så log han så. We only managed to make 19 of the 20. Och den som återstod var någon sån här liten sak. Sen kom han fram till mig, kramade av mig och så gav han mig sitt visitkort med sitt personliga mobilnummer och sa, ring om det är några problem. Och sen blev det faktiskt ordning och reda på de där 3 månaderna. Det blev ganska bra show till slut. I Kiev. Ja, det var fantastiskt mycket att berätta om. Vi skulle kunna sitta hela kvällen för att jag har så mycket frågor.
egentligen till dig. Men hur ser ditt liv ut idag? Det, du och jag har ju samma intressen här i världen. Det var ju bara två. Det är slager och trav. Slager och trav. En avslagbar kombination. Eller hur? Fler borde testa det. Ja, eller hur? Det är med och äger några travhästar. En av dem gjorde riktigt bra idag på V75. Han blev fyra. Så att det är mycket sånt jag jobbar med. Jag jobbar fortfarande med tv. Jag jobbar åt en del mindre produktionsbolag och är så kallad senior advisor. Och så försöker jag naturligtvis se på Melodifestivalen och Eurovision. Har du någon egen personlig favorit av de som har tävlat Eurovision eller Melodifestival? Finns det någon sån här? Jag brukar ju få den där frågan och ska jag vara helt ärlig så är det Charlotte Nilsson heter hon på den tiden, Perrelli, Take Me To Your Heaven. Därför att om inte hon hade vunnit och inte Sverige hade fått arrangera och jag får vara producent då hade jag aldrig kommit in här och då hade jag missat 10 av de absolut roligaste åren i mitt liv. Så att jag är henne evigt tacksam för det. Det är fantastiskt. Det är en jättebra applåd. Och tusen tack. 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 Tack.